Konstnären Per Pedersen från Sunne ställer nu ut för tredje gången på Galleri Bergman i Karlstad. Senast var för 3 år sedan. Pedersens måleri i gouache-teknik inspireras mycket av medeltida europeisk kultur. Han gör även collage av nyhetsblad, urklipp och notblad som han hittar bland annat under resor i Sydeuropa. Jag frågade hur han skulle vilja beskriva den aktuella utställningen på Galleri Bergman. Jag vill nog säga att jag tror att när det gäller figurer och ja, framförallt figurer så har det hänt lite grann med att det har blivit lite mer must i färgen, lite mer form, lite mer bakgrunder, lite mer händelser. Förut så var figurer mer kanske ryckta ur färgen och inte liksom hade det sambandet med en by eller ja. Så att det har nog hänt lite annat. Formen har kommit fram lite mer. Den träder fram. Och kanske också koloriten, att den har gått upp lite grann. Så. Vad har du gjort för resor för att få fram de här bilderna? Jag har varit mycket nere i Frankrike. Eller, egentligen är det ju alla år som jag har rest och upplevt. Det sitter ju inne i märgen. Va? Men, det är samlat. Ja, precis. Men egentligen så, de bilder som är här nu med de här hästerna och figurer och harlekins grejer, det kommer mest från Frankrike, från Provence. Ner från Saint-Paul-de-Vence och ovanför Nice. Och de här medeltida byrar som jag känner nästan att det träder fram lite figurer och lite grejer som jag känner för och historiens vingslag. Du målar även på plats där nere också? Ja, jag försöker och gör nästan det mesta. Om inte blir för stor så gör jag det mesta där nere. Det kan vara något litet finlir hemma i ateljén, men det är väldigt sällan faktiskt. Så att, men när det gäller collage så det samlar jag ihop material ifrån resor och har massor med material hem. Så att det kan jag ju sätta ihop hem en hel del utav. Men även collage är jag ute på plats faktiskt. För att få med känslan från väggpartier och gamla krackelerade väggar som liksom är grunden för själva motivgrejerna som blir sen då. Är det urklipp eller fotografier eller vad gör du collagen av? Det är notpapper. Notpapper, gamla notpapper, tidningspapper som jag heter eller som jag har köpt på antikvariat. Affischeringar, river av affischeringar på, det som är intressant kommer hem eller kommer på plats direkt egentligen. Så att, det är ett letande och sökande. Är det bara nya bilder här på Galleri Bergman? Collagerna, en del, är påbörjade för 7-8 år sedan. Men de är slutförda under det sista året. Figurer är nytt alltihop. Så det är liksom, jag vill gärna ha så, jag vill aldrig visa om bilder. Utan det ska vara nytt på något vis. Jag känner att det kanske bilder hem som platser också, men jag vill ha en helhet så att det blir en samstämt i färg och känsla för mig då. Du sa det i början av intervjun kanske, men vad är det du har förändrat till den här utställningen om man jämför med 3 år sedan när vi träffades sist? Det är formen. Att hästen har fått en form, han spretar inte ut. Det har liksom blivit det mer svärta i kring och de trädde fram på ett annat sätt. Förut så lösgjorde sig i bilden så att jag tror att för den som såg på oss tror att det var svårare att liksom uppfatta vad det handlade om egentligen. Så att, eller vad jag ville få fram. Så att, jag tror att jag kommer fram lite mer nu.
vernissage här nu då, jättemycket folk. Vad får du för respons? Vad säger de till dig? Ja, det är ju helt otroligt egentligen. Det är ju fantastiskt. Det är ju himla kul att man tror ju inte att den är i Värmland och i Karlstad egentligen. För den här upplevelsen hade jag i Stockholm för många år sedan, jag var på Linnaeus. Och då hade den känslan faktiskt, där det är liksom köer och den här stämningen på människor som är så intresserade. Och förhoppningsvis också folk som kommer att bli intresserade när de kommer alltså. Vad säger de då? Hur tolkar de bilderna? Nej, men de tycker om rumporna. De tycker om rumporna. Nej, men det frågar kanske lite grann om varför det blir kvinnor så. Och jag säger att det är mycket det klassiska måleriet som kommer tillbaka ifrån längre tillbaka. Liksom det, jag vill bära med det hela vägen. Sen vad de gör, om de sitter på kaféer eller vad, det spelar mig inte så stor roll. Bara att de finns och jag får till färgen och känslan hit, va. Jag vill ju att det ska bli en sensuell, något sensuellt hit kanske, samtidigt som du har en undran vad de gör egentligen. Vad håller de på med? Och varför gör jag? Och det vet jag inte själv. Och det ska inte vara helt perfekt heller? Nej, det ska inte vara. Det måste finnas kvar saker. Något som sticker ut? Ja, precis. Ja.